Jag har träffat killar efter jag och Marcus gjorde slut. Det är väl så här, två stycken som jag verkligen har tyckt om lite extra. Jag kommer sakna dig. Ska du ha kul hos gammel mormor? I samband med pressfotograferingen för unga mammor så träffade jag alla de andra mammorna och papporna. Och då blev jag väldigt nära vän med Pelle. Vi började snacka väldigt mycket dagligen i telefon och på sms och Snapchat och sådär. Och nu ringer det på dörren, nu kommer gammelmormor. Jag och Pelle började ses och umgås med barnen och sådär. När det tog slut mellan mig och Sofie för ett år sedan så var det väldigt tufft. Det var väldigt mycket ångest och det var väldigt mycket känslor. Jag och Lin träffades inte förrän ett tag efter det hade tagit slut med henne och Marcus. Sen när hon kom ner till Nässjö med Tindra första gången så hände ingenting mellan oss heller. Det var enbart vänskapligt. Jag hade precis blivit dumpad av Sofie och hon hade problem på sin förhållandefront också. Sen tredje gången vi träffades, det hände mer än någonting som bara var vänskapligt liksom. Och det var ingenting planerat. Och från min sida så var det bara det fysiska som hände. Det stannade där för mig. Det var inte så att jag kände att jag ville börja dejta Linn, utan jag insåg att det var jävligt dumt gjort. För att det är inte jättelätt att vara bra vänner när man har ju, liksom haft en nära fysisk kontakt. Det förstörde liksom allting och det är något jag fortfarande tycker är väldigt synd. Och något jag saknar den relationen som vi faktiskt hade. Sen så ja, var det väl lite mer en vänskap mellan oss. Och sen så ja, funkade inte det helt enkelt. Hej! Jag önskar väl att det aldrig hade blivit någonting mer än vänskap mellan mig och Pelle, så att allt hade varit kvar som det var innan. För att han var verkligen en av mina absolut närmaste som jag kunde öppna upp mig för om allting.